Vill du gifta dig med mig? Ja. Vi har inte planerat nästan någonting i bröllopet. Är det 3 månader kvar? Det är mardrömsscenario. Jag har svårt att se hur vi ska kunna ro det här i land. Anna och Christian Forever. Streama nu på Viaplay och Viafree. Hej och välkommen. Vadå? Hej, vi har redan börjat prata. Vi väntar tills du är klar. Klar. Vid det här laget så har vår serie Anna och Christian Forever haft premiär. Igår, så att har du inte kikat så är det bara att klicka in. Vi lägger en länk. Mm. I bion. Ja, det finns på Viafree och på Viaplay. Ja, och liksom så här. Om ni tycker att den här serien är bra, vi hoppas att ni kommer att älska den. Vi tycker att den känns jättebra och fin och härlig. Och vi har lagt ner vår själ i den här serien. Och jag förstår att det är tidigt att säga, men vi hade så jävla blivit taggad om Nent hade velat göra en säsong 2 redan nu. Så att om ni vill hjälpa oss med det, det vore, har ni ett via Play så vore det superbra om ni tittar på serien via Play. Men har ni via Free är det också superhjälpsamt. Men, men gärna via Play om ni har det. Mm. Då ser ni också reklamfritt. Hur som helst, hur ni än väljer att titta på den så är vi glada. Vi enormt glada. Nu kör vi igång! Men hallå, vänta, vi måste bara säga det. Kan ni fatta hur länge ni fick vänta på den där förlovningsvideon? Oh, nu fattar ni varför ni fick vänta så jävla länge. För att den var verkligen ett år. Först var det tänkt att de skulle släppa den som en självman video. Oh. Sen fick vi då möjligheten att göra den här bröllopsserien. Och då väntade vi till den. Så därför, nu får ni egentligen se. Exakt. Fan, ett år sedan. Du sa det, idag är det ett idag år sedan. Idag är det förlovningsdag. Oh. För ett år sedan, exakt ett år sedan, friade jag till Anna i Mexiko. Då var vi spelade in det här 7 oktober på en onsdag. Ja, så precis. Att så att ni inte tror att jag ljuger. Mm. Okej, vad bra. Nu, ni sitter och redigerar. Fan vad långa intro vi har. Men du pratar jättemycket. Nu kör vi. Jättebra saker att säga också. Om jag litar på Micke så här mycket. Men du är också den person som hatar långa intro, så jag fattar inte hur du kan. Men när man har så här fina, viktiga announcements att göra, så då är det. Men du ska väl inte sitta och titta shoppingkläder när vi ska reagera på ett PA-avsnitt? Nej. Herregud. Han och jag är faktiskt kära på riktigt. Vi vet, vi hade ju Hanna i podden förra veckan. Ja. Så vi vet ju att drama är på ingång. Ja. Mm. Mm, jag såg när det var klar skulle jag ta. Smart Eva. Det där är havsan. Mexico! God morgon, grannarna! God morgon! God morgon, bangla brudar! Vad gött det är, grannarna! Va? Jag får... Har du lite nagellim eller? Jag ska fan kolla. Tack! Mm. Han stod i fönstret. Mm. Jag älskar han. Nej men alltså, vi visste ju detta från början att jag skulle bli kär. Och det gick väldigt fort när jag är jättekär. Åh, hallå, har ni hört på maken? Jag tror att de här känslorna är besvarade. Tydligen är det han som är nu tillsammans med Erika. Erika. Det är helt sjukt. Åh, vad jag längtar till att få se den transaktionen. Jo, verkligen. Jag tror ju att stenålderstiden var på 70-talet. 1770-talet. Nej, jag vet fan. Ja, men där. För det är nog 200 år sedan. 17. Stenåldern, det var en gång i tiden. Då gick alla runt i så här skinken och päls, för det var det enda man kunde få tag på. Och vad fan kom tyget ifrån? Men... Sydde man det av koskinn då? Ja. Det var ju inte tyg, det var ju koskinn. Ja. De hade på höfterna och så päls från buffalo. Och man jagade massa älgar och sånt. Och man bodde i grottor. Och man ristade... Okej, vänta, så du får inte shoppa, men du får gå in och googla. Ska du nu vara smart? Mm. Sluta, du gör det för jobbigt för mig att klippa bort det här. Du ska hålla på och vara arg och ska kolla när var den. Du är så... När kom den? Men alltså grejen är att stenåldern, det den innefattar egentligen en tid där de flesta av människans verktyg användes av sten. Sen använder såklart andra material också. Man brukar säga att den tog slut ungefär 2000 år före Kristus. Alltså det är ju jättelänge sedan. Ja. Oh.
med blod på väggarna. Han skrev med blod på väggarna. Med ringstenar. Och käften, jag tar bort det där. Säg det andra. Eller? Fuck you, älskling. Min fru. Alltså, mina kläder på mig tycker jag är skitfula, men kläderna på Hanna är sjukt sexiga. Så det är lite fusk tycker jag. Men vad tror du? Hon är en sexig stenålder tjej. Ingen där, ingen adinator. Jättebra. Jättehärlig, jag tycker om dig. Ja. Igår då fick jag visa min framtida man här att jag vill lyfta mig med han egentligen. Och jävla, alltså jag, I mean, alltså sluta, nu kan jag inte sluta le. Oj, oj. Ja, nu måste jag gå upp och fråga så här, och kolla läget så att det inte bara fyller prat här igår. Att han också är kär i mig. Så jag måste ju bara stämma av. Och så måste jag säga att det spelar ingen roll. Men älskling, hon är lite som du. Just nu. Hon, killen säger, jag tycker om dig. Och hon är så här, vi är kära. Jo, ja, verkligen. Jag förstår dig, Jose. Jag är den snyggaste killen idag som grottmänniska. Utan jag vill ju bara vara med han ändå. Han är trevlig, va? Nej, hon vill mer. Så jag tycker det är fett jobbigt. Men så tycker hon är fett härligt. Ja. Och jag vet att om hon bara håller det så kommer vi kunna gå långt. Men ja. Hon kommer inte kunna hålla det. Men du är också kär i mig. Du är en jävla fight alltså. Du är nej, lägg av. Du är inte kär i mig. Ha? Du är inte den minsta kär i mig. Det visste jag. Nej, lägg av. Men vadå? Du är inte kär i Björn. Nej. Du är kär i mig. Nej, jag är kär i dig. Jag är kär i dig. Jag är kär i dig. Du är inte kär i mig. Jo, det är visst. Fan, vad roligt. Okej, men lycka till. Tack. Tack då. Grejen, undrar hur Josie kommer reagera? Jag tror inte Josie har riktiga känslor. Hon kanske känner det här och nu i stunden att fan, honom vill jag ha. Men jag tror inte det är så långvarigt och det är ingenting jag skulle... spela på och lita på. Alltså igår på festen så var han ju också kär i mig. Men nu har jag ju gått och sagt till honom att jag är kär i honom. Och han säger bara nej, det gör du inte. Men det gör ju visst det. Men vad är det? Åh, helvete. Han är bara i helvete. Wow, vilken kropp. Det här är pappan till mina barn. Kropp, kvinnor. Oh jävlar, en god käcket börjare. Jag måste fråga, vem av er är mest svartsjuk? Nu får ni svara här var för sig, inte någon dömer ut den varandra. Nej, jag är inte så svartsjuk av mig faktiskt. Jag är lite såhär öppna kort och jag har inte begränsat någon jag har varit med där inne heller liksom. Mm. En Hansenbrud är lite blyg, lite introvert, fast ändå framåt, svartsjuk, gillar att skoja, gillar att festa, snygga tatueringar. Alltså han framhäver ändå egenskapen svartsjuk som någonting bra. Som någonting alltså, jättebra. Han låter som att bara, svartsjuk. Själv hade man ju så här, nej jag vill helst av allt inte. Jag vill ha så lite av det som, jag vill ha minimalt nödvändigt. Svartsjuka. Ja, men han är så här svartsjuk. Undrar varför, är det typ för att han känner sig typ... Du vet när man säger så här idealperson, man säger ja, fina ögon, fint hjärta, svartsjuk. Men det är det som gör honom lite intressant, för nu vill jag ju veta varför vill du, är det för att du själv vill ha en boost eller är det för att du typ uppskattar att ha någon som bara vill... Alltså jag vet inte. Ja, jag vet inte heller. Jag blir väldigt nyfiken på det här. Ja. Hur ser du? Josie! Jag känner ju dig lite sen innan på tv. Så jag vet inte, nu får du svara ärligt. Nu då. Men det var lite svartsjuk i drama i den sången. Så det blir inget sånt den här sången. Alltså. Nej. Jag håller känslorna i styr. Hur vet du det då? Ja, det vet jag inte. Det känns som de inte fattar att han vill ha svartsjuka. Ja. Då säger de bara nej, nej. Men och på ett vettigt sätt. Alltså Tanja är såhär, nej men herregud, alla får göra som de vill. Tanja är ju voice of Tanja, voice of reason. Ja men verkligen. Och så sitter han där och bara, det var det sista jag ville höra. Alltså han vill ju höra någon som är svartsjuk. Han kommer bara, you're mine. Men han är ju typ skön. Han är asskön, också som är såhär, haha varför säger du så? Alltså, jo, han är väldigt, han frågar ut oss som fan. Ja faktiskt. Och sen sitter de, inte nog med att de är i Mexiko, det är pissvarmt. Ja. Utan för att få till ljuset så bra som möjligt så har ju folket där en så här reflektor, ja. En reflektor, så man ser ju att
Alltså det dryper svett. Fy fan alltså. Och jag tycker så synd om det, för jag vet hur det där känns. Alltså Patrik har ju fått konkurrens på hotellet, om man säger så. Hunken är helt bortglömd. Skitfan är han. Niklas däremot. Denna gången är jag kär på riktigt. Jag trodde jag var kär i morse. Men nu är jag kär. Det ska bli kul att se. Hallå, det där är vår strand. Det där är vår strand. Eller vänta. Jo, det här är vår strand. Fast vi var där borta. Ah, här satt exakt. Vi efter att du fria. Exakt. Så utan fucking var på vår strand. Okay? Get the fuck out of our beach. Det är kul att de använder den dock. För att, och det var ju efter vår, efter vår frieri som bara, här borde vi vara. Typ. Mm. Vi bara, okay. Vår, vi var där först. I alla fall, vad jag ville säga. Jag älskar den här sidan av Josie. För den här är, jag tycker det här är det som framhäver henne på absolut bästa sätt. För hon är liksom... Förlåt, men jag ser att den är röd där. Jo, men det kan jag inte hjälpa. Ja, då får jag säga till er. Nej, men jag kommer ju tillbaka. Ja, men det är positivt. Hon är så positiv. Och hon är så sprudlad. All hennes energi går i något väldigt positivt som kärlek. Och hon är fortfarande den som är liksom, nej, men nu är jag inte kär. Och nu är jag kär. Och vänder vidare och högt och lågt. Men på ett positivt, jättehärligt sätt. Och jag tycker om den, Josie. Så, nu ska jag shoppa. Okej, hörni. Oj! Vad fan? Oh my god! Pappa till mina barn är här! Men alltså, de måste ha kommit överens om att de ska hetsa. Ja. För så där jag har aldrig sett folk så här jävla överlyckliga. Men jag har samtidigt faktiskt aldrig sett så här hunkiga killar än efter det. Nej, det är sant. Och det alltså, är alltså sanning. Alltså på många säsonger, tyvärr. Ja. Jag tycker att killar, inte att de har varit inte bra, men... Nu steppar de upp sitt game. Ja, men alltså, de har satsat på utseende, verkar det som. Alltså, och personlighet. Ja. Det känns som att... Men jag tror det också för att kanske fler också söker nu. Alltså, fattar du? Alltså, de här två senaste killarna är ju jävligt snygga och muskliga. Ja. Och liksom, så att jag menar, det är inget att säga. Det är inget snack om, liksom. Mm. Det är... Varför är alla tillbaka förutom Hanna? Vad är Hanna? Han valde Hanna. Du är på Hanna? Solo. Oj. Det var kul. Det känns skit att en ny kille har checkat in på hotellet och att han var med min partner. Och jag tycker det enda jag tycker faktiskt synd just nu om Micke lite. För att det är inte heller kul att alla kommer in och de är halvt glada att han är på solo. Det är ju ärketaskigt ju. Alltså, ja. Det är så här, problemet för Micke är ju att så här, men det känns som att han har ju tagit så många smällar så att det han, inte så han måste typ, jag vet inte hur, han måste typ försöka ro tillbaka det här genom att, jag vet inte hur han ska göra. Han måste typ, jag tror hans enda egentligen väg ut, det är, och hade varit det bästa typ. Nej, att hitta tillbaka till Diana. Nej, men på riktigt. Jo, det är fan sant. Det hade varit det bästa för honom. Absolut bästa. Ja. Att hitta tillbaka till Diana. Ja. För att Diana, ja. För de hade faktiskt genuint intresse för varandra. Ja. De hade det svinbra. Jo, det fanns sant. Men det fuckades upp liksom lite för mycket i början. Ja. För det blev liksom för mycket. Men han ska inte ha så mycket åsikter. Men Diana känns som en ganska trogen partner om man bara är chill med henne. Ja, och han också, tror jag. Ja, han verkar ju inte ha... Så att jag tror om de två liksom kan skita i... För de har ju inte haft egentligen något stort bråk. Alltså ingenting har ju egentligen hänt för att de ska behöva liksom vara sura på varandra. Nej. Det känns som att de ändå är vänner. Så jag känner så här, vad fan? Bli par. Mm. Solo, det känns jävligt trist. Men valde Anna på riktigt? Ja, du är solo. Jävla fitt solo. Ja, fan vad kul. Vad var det de då? Varför är de är på dig. Känslan av att säga till Micke att han får bo på solo. Han bara, va? Nej, jo. Varför har hon så jävla emot Micke för? Förlåt alltså, men han försökte skicka ut Sebastian. In your face. Men lugn, Josef. Du behöver inte... Det här tycker jag är så dumt spelat. Vad har du förväntningar på huset om mig? Ska hon gå på hand? Ja, men jag håller med. För jag vet, jag vet ingenting. Men jag antar... utifrån vad vi annars har sett att hon hade nog blivit rosenrasande ifall det vore tvärtom.
att hennes partner, om hon hamnar på solo kommer Micke och säger du på solo, ha ha ha. Just nu kommer jag på att jag säger, hon är lite av en sån här gang upper. Alltså hon ska gärna ta andras fighter. För det är egentligen Sebbe, visst, hon är i hennes pakt. Men hon skulle tjäna mer på att vara med god fot med honom öppet. Och sen visst, om hon får chansen, fine, skicka honom om du vill. Men det här är vad jag typ kan störa mig på. Så jag bara, kan du inte bara liksom vara skön? Nej. Dra åt helvete. Dra åt helvete, så fucking jävla gott nu. Nu kör vi. Mukbang! Reaktionsvideos. Mukbang. Ja. Det är min, eller? Ja, det här är din. Snackade du något med Tanja? Nej, hon är ju fortfarande duschen. Alltså grejen är, jag vill ju veta ifall hon väljer mig eller dig. Typ så, alltså jag vill känna mig bekväm med henne, spelmässigt. Och grejen är, alltså... Jag tror inte hon själv vet vad exakt hon vill göra just nu. Alltså. Vad sa du? Jag tror inte hon själv vet ens. Nej, jag vet. Det känns... Alltså de två tvingas typ mot varandra. Vi har tappat det sen dess, jag vet vad som hänt. Bra på knappt. Hur fan vad jobbigt. Ja. Jag tror hon ska upp mig. Men mycket jag ska prata med Tanja och liksom kolla hur hon känner och tycker och tänker angående allt som har hänt. Att liksom jag har varit partner med Hanna. Hon har varit partner med Simon. Vi har liksom inte pratat så mycket det senaste. Så jag ska kolla hur hon känner och tycker. Nu går du runt och irar i onödan. Alltså jag förstår. Jag hade också varit jätteorolig om jag hade varit i din situation. Det hade jag verkligen varit. Jag bara känner att jag kan lita på dig 100%. Och du ska veta att du har förståelse för mig. Och jag kommer absolut inte acceptera att både du och Simon kommer stå bakom mig. För jag vill inte ta det valet. Så det får vi lösa när det problemet kommer. Men just nu så existerar inte det problemet. Nej. Jag pallar inte tänka på någonting som händer om två. Alltså om parceremonin som inte existerar. Du förstår inte grejen. Det handlar inte om parceremonin. Det handlar om att jag vill känna att jag kan lita på det 110%. Ja, men hon har sett ett val. Gud vad jobbigt. Det är det jag känner. Alltså, det är det jag känner att jag behöver höra. För att lugna mig lite, för att jag har varit skit. Men det är ditt problem, det är inte Tanjas problem. Om du känner att du måste höra en annan människa säga en sak för att du ska vara lugn, då är det ditt problem. Tanja, det här är sånt, förlåt. Jag förstår också Tanja, men det är också så här, det är dag ett, alltså i 3-dagarsveckan. Ja, det är så svårt att ge löften. Det är ingenting som har hänt egentligen. Så, och man kan inte ge löften, det är som hon säger, hon bara, när saken kommer, vi kan inte göra någonting nu. Jag ska säga en sak om relationer och löften där. Så här, om du och jag står i par och jag måste gå fram till dig och be dig säga de här grejerna. Det är ett tecken på att relationen inte är så bra. Alltså, det är inte tecken på att den är dålig, men jag menar, det var många gånger, jag pratade inte ens med dig om du skulle välja mig. Alltså, det var så hjärndött säkert, vi hade varandra så säkert. Ibland pratar vi om hur vi skulle kunna lösa en viss situation. Men att han går och säger, jag behöver bara säga att du väljer mig. Det är ett tecken på att han inte ens borde... Kanske, han borde kanske kolla läget hos någon annan. Alltså jag vet inte, men det är så här, det blir så... Men speciellt också, det säger rätt så mycket när hon säger att så här, jag vill inte välja mellan dig och Simon. Nej. För att så här, jag kommer inte ta det valet. Han får det betyder ju att det inte är 100% du. Han har ju fått sitt svar. Det han försöker göra nu är han så här jobbig. Ja. Han är osäker jobbig. Ja. Och sådana människor jobbar så att man blir, det är tråkigt på färdigt. Ja. Jag förstår honom, men det är inte smart. Nej. Mm. Desto mer tidigare än gått, desto mer vi har spelat, så har vi typ glömt bort och vänner. Och det får ju mig att så här bara, alltså, självklart ett spel är ett spel och vänner och känslor. Jag vet inte vem jag hade valt om du och Sebbe hade stoppat på mig. Eller Simon. Va? Vad sa du nu? Jag vet inte vem jag hade valt om du och Simon hade stoppat på mig. Det är därför vi inte får låta det hända. För varken du eller Simon ska åka. Ja, men jag tycker det är synd att du känner så. Men för helvete! Men jag tycker att Simon, han är en smartare spelare. Alltså Tanja, nu får du svart på vitt av Tanja varför. Lyssna på henne, fråga henne vad du ska göra. Det är Björk. Ja. För hon är... Alltså Micke är med våran pack för att han räddade mig. Då var det mellan mig och Alexandra och Micke valde att behålla mig. Tanja. Och det är därför han har blivit en del av vår pack liksom.
Men hade Micke tänkt till lite innan han pratade, hade det inte varit något problem med honom. Ja. Sebbe? Ja, what's up? Nej, jag vill bara säga att om det skulle vara så att vi ryker, så vill jag bara säga då på riktigt liksom. Varför går du inte och säger att jobba dem i riskzonen? Även om det inte är meningen för han att säga någonting dumt, så kan det ändå ske. Och det gör det inte, Simon. Nej. Det är jätteviktigt att ha människor runt om sig som man verkligen litar på. Men jag litar inte på Micke, för att han tänker inte när han pratar, utan han bara pratar. Ja. Och jag säger det för att jag är ärlig mot dig. Ja. Jag tänker inte säga till dig liksom att... Ja, men det uppskattar som fan. Men jag tycker det, alltså, det gör ju mig alltså, tveksam för dig. Jag förstår. Jag förstår Tanja när hon berättar att hon vill inte välja mellan mig och Simon i en parsemoni ifall vi skulle stå bakom henne. För att hon gillar både mig och Simon väldigt mycket. Men efter den uppoffringen jag gjorde, när jag behöll Tanja, så tycker jag ändå att hon, oavsett vem som står bredvid eller bakom henne, så ska hon välja mig. Grejen är att det där, jag förstår den där logiken till en början, men så här, det måste ni förstå att val som görs i Paradise Hotel, de glöms väldigt snabbt. Mm. Alltså, deras, så här, ett vals betydelse kan försvinna väldigt snabbt. Och som i det här fallet, när Micke har gjort och så här smygtabba sig lite och varit så halvklumpig, i alla fall i Tanjas ögon, så blir det lätt att hon bara så här, vad ska jag göra nu? Ska jag välja Micke för att han en gång räddade mig och riskera att han klantar till det mer i framtiden? Eller ska jag ta Simon som gör det lättare för mig? Och visst, jag sviker Micke, men... Alltså, men hon känner sig säkrare för att hon litar på Simons... Alltså på Simons kompetens där i hur man ska föra sig vid vissa beslut. Alltså, exakt. Om du räddar mig vid ett tillfälle och jag efter det fuckar upp för dig och mig, då är det inte säkert att den där grejen du gjorde mot mig fortfarande ska gälla. Eller att det är inte uppenbart. Nej. I alla fall. Och det är det han tycker nu. Och jag förstår, det är så många tänker, men jag förstår ju hur Tanja tänker. Gud ja. Det tycker jag. Men alla spelar olika, man kan inte lita på någon här inne. Så är det. Men du ska veta att jag kommer kämpa in i döden för att du ska... Det jag tycker är väldigt synd där om Micke är ju att han är ju, alltså så här, han är ingen spelare. Jag vet att han vill tro det för att han liksom vill vara typ smile. Ja. Men han är inte det. Han är inte det. Han är en väldigt känslomänniska. Han har extremt mycket känslor. Och det jag tycker är synd, det är ju att han är ju en så fin kille. Ja. Och att han nu blir så ledsen för att han känner att liksom han inte längre har någon. Som han säger så här, men jag har varit så inne i spel och klart bort vänner. Mm. Men... det är hans egna fel. Ja, exakt. För att han är mycket mer känslosam människa. Och hade ju det jag tror han skulle vinna mest på. Han är mycket mer känslomänniska. Ja, exakt. Men han tycker ju att vara spelare mycket är mycket coolare. Ja. Han vill styra och ställa. Ja. För han tror att det ger respekt. Ja. Och grejen är att för vissa passar det. Men jag tror att för Micke, det passar inte han. Nej. Det passar han mycket mer att bara... Han är mycket mer av en känslomänniska. Ja, och han är, exakt. Det är det jag känner. Och den sköna, fina killen som han faktiskt är. Han borde spela mer på de styrkorna. Ja. Alltså, nu känner man ju inte honom så här. Men det är spontant det man känner när man ser det här. Mm. Jag vet inte om det är. Kanske uppstår någon avundsjuka. Kanske uppstår någon liksom, orolighet. Så står jag säkert med min partner. Det kanske uppstår en känsla av svartsjukhet. Så här, varför hungrar hon med honom? Det tycker jag är kul. Jag gillar när det blir stökigt på Paradise Hotel. Jo, alltså det gör han. Hanna och Simon säger hångla vid baren. Hannas taktik är ju att vara snäll mot allt och alla och vara öppen för allt och alla. Oj, vad han kollar. Men ja, Simon är ganska hal. Alltså jag vet ju, alltså, det är inget illa med mig, men han gör ju allt han kan nu bara för att stanna kvar på hotellet. Så att han försöker göra allt han kan. Och det bästa han kan göra är väl att hånglas med fjortis på en fest liksom. För att hjärna, det har inte killen liksom. Det är klart man blir lite svartsjuk. Oj, jävlar! Det var inte bara liksom Simon, utan det var Hanna sköt samtidigt. Vad menar du? För hjärna har han inte. Att hon skulle... fjortis. Nej, han hånglas som en fjortis. Jaha. Men jag trodde också det här. Men alltså hånglas som en fjortis. Ja. Mm, okay. I Norrland säger vi fjortis. Fjortis. Ja, i Värmland säger vi också fjortis. De säger fjortis. Alltså det låter så jävla fel. Ja, jag håller med fjortis, dig. Men det är för att när jag var liksom i den åldern, alltså 14-15,
så bodde jag i Värmland och så är vi också fjortis. Ja, men det är ju fjortis för att det är 14 år. Mm. Alltså det är ju fjortis. Mm. Fjortis, man säger inte 14 år. Ja, så kommentera, alla som säger 14, ni? Förlåt, ni är lite... Och fjortis är, ni har en chans att ändra till det korrekta. 14, fjortis. Det är fan, vi är bara människor. Är du sur på mig? Nej, jag blir sjukt osäker på det bara. Du, jag vet inte vad jag har dig. Du behöver inte bli osäker på mig. Jo. Du, alltså... Krille, aldrig behållt om någon har framför dig. Nej, alltså... jag hoppas verkligen inte det. Han gör det för att jävlas bara. Han vill se reaktioner. Han är inte här för att spela, han är bara här för att jävlas. Fattar du inte? Du, det kan jag fan tänka mig. Fy fan vad skönt. Alltså det är fan den mest oskönt sköna karaktären. Det finns någon som... Sebbe sa det. Det finns nu tre... Det finns någon som är där för att ha kul. Det finns någon som är där för att spela. Sen finns det någon som inte är där... inte primärt för något av det. De är där för att jävla. De är där för att bara göra sjuka grejer för att provocera upp andra. Det är för fan det värsta jag har. Fan vad jag hade velat vara en sån person. Nej, för fan. Jo, men om jag hade fått så här, gå in och bara jävlas i en vecka och bara jävlas. Jo, kanske. Åh, vad kul det hade varit. Ja, det hade faktiskt kanske varit kul och bara jävlas i en vecka liksom. Ja. Vem tror du Simon är egentligen? Han försöker köra över dig, ser du inte det? Simon är smartare än vad du och jag är. Förlåt, men han är det. Oh, jävlar. Han är det. Det är bara att acceptera. Seriöst Hanna, alltså, vad är det du lyssnar efter? Vill du gå runt och hångla med folk eller vill du spela? Förlåt, men jag tror här att Sebbe överskattar Simons intellekt lite. För jag tror inte allt det här för att så här... något sjukt game. Jag tror han tycker om att hångla med Hanna också. Ja. Tänk om vi skulle gå in i PO, alltså nu säger det till dig. Och så skulle vi så här, du och jag skulle gå in. Hur mycket skulle du ha för att gå in? Och så här skulle vi hångla upp. Alltså du skulle hångla upp killar. Mm. Jag skulle hångla, alltså vi skulle få dem, alltså de ska tro att vi är med igen. Mm. Fast vi är inte med. Mm. Men vi gör det så seriöst så att vi hånglar med andra. Mm. Men vilket skulle du ha för det? Alltså 5 kronor nu, jag är där. Nej, skojar. Det här är inte tänkt att vi skulle klippa med. Nej, det här är en idé vi ska lägga om 1 miljon. Som är liksom stensäker. Jag vet inte. Alltså, Hanna? Då är det så här. Då tycker jag ändå det. Ja. Ska jag ligga och prata med killen som vill spela ut det? Eller vill du prata med mig? Jag kommer. Shit, alltså, jag vet Sebbe är butter. Sebbe är fan också lite känslig på utsidan. Han har också väldigt mycket känslig på utsidan. Ja, jag gillar typ det. För det finns ingen som är typ såhär. Smile, han hade ju aldrig brytt sig om det där. Nej. Han hade ju typ gått och knullat med en annan tjej redan. Nej, men alltså han hade redan haft. Han hade redan hunnit bygga en starkare relation med en annan tjej. Så fort han det vill säga, ingen vågade göra så mot Smile. För folk visste ju bara att han skulle bara hitta vägen in till en annan tjej så fort. Ja. Nej, men jag tycker om det här. Alltså jag och vet ni vad? Jag tycker inte någon är elak eller dum eller någonting. Nej, utan det är bara normalt. Det här är så jävla normalt. Det här är Paradise Hotel. Liksom. Ja, och jag älskar det. Ge mig mer. Kör. Försökt göra om dagen. Gå och lägg dig bara. Vadå? Gå och lägg dig. Du ville ju hellre att jag skulle lämna en Alex. Jag förstår det, jag köper det. Ja, men det är Alex är ju liksom... Så jag är jättefin. Jag pallar inte det här. Alltså, punkt slut. Det är liksom bara det. Ja. Jag är inte så blåögd som... Men vi är ju askul allihopa. Jag vet. Det är så här, det är... Man kan se om man sitter och badar i det här. Alltså, han är en riktig jävla motherfucker. Jo. Alltså. Synd att det är som det är. Jag kommer inte sova med dig, alltså, du vet. Jag kommer inte göra det. Nej. Vad så du vet. Vad så du vet, skål. För jag har typ inget skåla med mig. Jag vet. Ja, att vi skålar med... Nej, jag vet. Alltså, bara kika. Det där var det väl roligaste jag sett. Åh, herregud. Det var typ inget... Det var inte så kul. Ja, du bryr dig inte. Jag känner dig. Faktiskt. Det var inte så kul. Jag känner igen typ en kär kille när jag ser honom.
han är känslig för dig liksom. Jag vet. God morgon. Men jag tror att han tycker om mig mer än vad han har sagt till mig. Att Sebastian är svartsjuk är inte bra, för att han tvivlar på mig då, och jag behöver ju verkligen någon som litar på mig till 110% här inne. Annars kommer inte jag ta mig längre fram här inne. Alltså Simon är en så speciell Paradise-deltagare alltså. Han är så speciell. Alltså han är så unik, för att han är så lugn och så behaglig och ändå rolig, men ändå jävlig. Alltså, och ändå lite känslig. Läskig. Ja, lite läskig, men ändå lite känslig. Ja, nej men alltså han är så speciell. Alltså han är så speciell. Alltså han är sjukt intressant. Alltså, för det såg jag ändå. Det såg ut som att han blev uppriktigt, tyckte det var lite jobbigt. Alltså, ja. Det var inte så, han ville inte att det skulle... Han, när han såg att Sebbe var liksom, tyckte det var jobbigt, då tyckte han själv att det var lite jobbigt. Mm. Ja, men kolla det! Nej, det är tre stycken. Det är en, två, tre. Jo, man kan... Alltså jag hade inte velat. Jag hade aldrig sovit där. Niklas, aldrig alltså, han har ju så fina ögon då. Så när han kollar på mig och tar tag i mig, då pirrar det ju lite i fiffi i alla fall. Wow. Alltså. En killen kan sin grej alltså. Hugga, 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 hugga. Spel Mickey's back. Alltså jag orkar inte fatta taktik. Varför är du sned? Första du gör är att sätta upp en käft när jag kliver in i. Usch. Tänk inte på din känsla i det här spelet. Jag vet inte om jag är så himla speciellt. Det luktar svartsjuka här någonstans. Vem fan tror du att du är? Men alltså fan vad bra, alltså gud. Men det var i alla fall säsongens andra knäck nu. Jo, faktiskt. Men alltså Malte och Cornelia, de är fan osynliga alltså. Ja, helt jävla osynliga. Ja, men vi får se vad som händer. Kanske måste få dem stå lite i svars för det de har gjort i Pandoras. Vad är det? Nej, men jag menar det de har gjort, alltså det de, att de har liksom varit med varandra ifrån, att de får stå till svars. Det var ett skoj, det var ett skämt. Okay. Hörrni, tack så mycket för att ni har tittat på oss idag. Nu lägger vi ner vårt arbete. Och ska vi inte se ett avsnitt till? Nej, tack. Hej, hej, tack och hej då. Du, det är sved i min... Ja, men det var vibrerade hela jävla soffan. Jag fes så hårt så att det svider i anusringen. Det där var väl inget trevligt. Stäng av nu där. Ja, hej då.